Nej! Oh, shit. God morgon Pike Nights. I det här avsnittet så tänkte jag testa andra passet med Bombarda. Jag testade en insjö i Stockholm men det gick åt helvete. Så nu har jag åkt till norra skärgården och ska fiska lite innemarer för att se om jag lyckas kroka min första gädda med Bombarda och fluga då. Så vi går ner till vattnet, drar något kast och så får vi se hur det slutar. Jag har även tagit med mig ett haspelspö för att kasta lite mindre, de här amerikanska jerkbaitsen som jag pratade om. Så jag har med mig lite olika små beten som jag tror skulle kunna funka i alla fall. Så vi går ner till vattnet som sagt, drar något kast och så får vi se om någonting behagar att hugga. Eller om man blir besviken. Vi får se, vi går ner. Tja! Helt okej vind idag. Ska blåsa så här 3-8 sekundmeter. Jag vill inte ha för mycket vind när det gäller Bombarda-fisket innan jag liksom vant mig vid setupen och kasttekniken. Flugorna har ju en tendens att liksom plocka upp mer luft eller man ska säga och bromsas av det. Så det känns ändå helt okej. Jag börjar med att testa en 20 grammare slow sink, alltså Bombarda-flötet. Så 20 gram slow sink, genomskinlig. Och en bombastick. Precis som vanligt. Vill ni se hur jag riggar min Bombarda setup så har jag en länk i beskrivningen till den här videon. Så kan ni kolla på den. Jag är så jäkla fiskesugen så att jag skakar om händerna. Fan. Se en sån här innemar liksom med den här hösten runt omkring sig och ja, det är fan. Och så trippellekande sist. Så ska vi dra på. Det första jag testade ju som sagt i en liten sjö i Stockholm. Och det var mest för att testa liksom riggen. Och då körde jag typ 2 meter 040 nylon. Den är ganska kraftig den nylonen. Den är gjord lite för ismeta och såna här grejer. Så jag kände att den... Jag har förtroende för den för jag vet att den klarar stora gäddor. Och sen är den svart också. Så det var flera anledningar till att jag vill prova den. Det är inte så mycket stretch i den. Jag skulle nästan säga att den är mer... Alltså det är mer fluorkarbonkänsla i den än nylonkänsla faktiskt. Och därför vill jag prova den då. Man har ju börjat med flugfiskelådor va. Det är sånt jäkla proffs. Så här. Så jag har typ 2 meter nylon 040. Ni ser ju ingenting nu såklart. Men det är ungefär 2 meter 040. Och sen 30 cm ståltafs och sen fluga. På med actionkameran. Hoppas på lite action. Så här är det när man känner för att fiska. Då ska det alltid vara sånt jävla skit med sånt här. Saker ska lossna, saker ska trassla. Fan. Jag vill bara fiska och kul. Det ska vara så jävla svårt. Right, kör vi!
Roliga här det är att jag kan få lite större abborre också. Det är ju som sagt skärgård. Nu så här på hösten så kliver det in lite finare abborre här. Och jag känner en rätt liten löja, silvrig, liten mörtaktig fluga. Så allt kan hända. Nu testar jag med ett strax över 9 fot långt spö. Det första spöet jag testade med var 8,2 fot. Och det kände jag var lite för litet. Jag känner att jag kastar mycket bättre, hör och häpna, med det här spöet. Nej, det hade hugg. Kuken. Det hade jag hugg. Fy fan vad kul. Shit. Tänkte vi börjar som en solfjäder inifrån och jobbar oss mer ut på morgonen. Kan man säga att på morgonen att de står och trycker lite och sen börjar de kliva ut lite mer när de ska ut och krubba lite. Så får vi se var vi hittar dem någonstans. Ja, det är hugg här inne nu så testa ett kast till in där så får vi se. Det är faktiskt en grej som jag märker när jag kastar med bombarder. Jag har inte samma kontroll. Svårt liksom att träffa det jag vill att jag ska träffa och sådär. Så jag behöver nog öva lite. Se, det blir i stort sett på exakt samma ställe jag kastar hela tiden. Som sagt, jag har med mig haspelutrustning för hårdbeten och små jerkbaits. Så jag ska testa att fiska av här med lite mindre jerkbaits. Då kommer vi märka också lite grann här så att de inte hugger på det här och det fortsätter att vara den konsekvent liksom fortsätta att små jerkbaits eller gummibeten eller vad den är funkar bättre. Då ser inte jag någon anledning att satsa stort liksom på bombarda. Bombarda på regnbåg och det har ju varit helt sjukt effektivt. Gädda är a different kind of beast som det heter. Så vi får se, vi ska inte döma ut efter 2 turer bara, men mappar det bättre på små jerkbaits så ja, då är det mycket, det är både billigare och lättare att ta med sig, lättare att liksom byta beten och hålla på, eller inte byta bete men lättare att rigga. Jag avskyr sådana här saker som tar tid och när det strular och blir trassel och man måste knyta om och sån här skit. Jag vill bara snabbt, är det så att man har fått ett bottenamn och en lina har gått av, då är det bara snabbt på med ny tafs, på med ett bete och så kör man igen. Speciellt om det är bra fiske. Då vill jag inte stå och liksom pilla med öglor och lopar och det ena med det andra. Om det inte är värt det då. Så vi får se. Skulle det vara så jäkla kul att få någon gädda för att börja bedöma om tafs och den 040-linan som jag har på, om det klarar liksom en 5+ gädda eller någonting. Nu har vi bara liksom ett hugg i kroppen. Och det säger inte så mycket. Den kan lika gärna ha huggit på bombarda-flötet. Jag har hört om så här gäddor som hugger på djupparawaner, så här stora blydjup, paravaner när man djuptrollar eller trollar på djupt vatten. Så gäddor kan ju hugga på det mesta. Men jag hade inget här ute på platån. Så vi går in och betar av den här kanten igen då. Får vi se. Vi hade i alla fall tur med vädret. Jag måste säga ändå att det här kruset och vinden som ligger på nu idag är helt perfekt för det här bombardafisket. Hade det blåst 15 sekundmeter rakt in mot mig, då hade vi inte haft så här trevligt kan jag säga. Så det är ju skönt det. Och det här är jätteskönt. Det är liksom verkligen en bred plats innan träden.
börjar. Så den här, jag har ju medvetet valt den här platsen för den är otroligt bra för att testa bombardafiske från land. Jag ska försöka ta med mig den här till ställen med båt också. Speciellt min takbåt. Men det här är verkligen ett jättebra ställe att få lite utrymme bakåt sett. För att kasta den här typen av utrustning. Sen nappar ingenting, men lära sig utrustning är ju faktiskt en del av glädjen också, måste jag säga. Det är det jag tycker är så jäkla kul med att fiska med andra arter, med ny utrustning, nya beten och så vidare. För det är bara resan i att känna att men nu bemästrar jag de här grejerna någorlunda i alla fall så att jag kan få fisk. Skapar så mycket lager i fisket. Det skulle vara superkul om vi fick en liten gurka i alla fall. Fan. Det var en växt eller ett hugg. Där sitter den. Åh jäklar. Släpp inte nu för fan. Åh shit vad grymt. Åh jag ryser hela kroppen Pike Knights. Åh. Fy fan vad roligt. Snälla tappa inte. Åh kolla. Kolla på den här. Ja, den här sitter ordentligt. Åh fy fan, jag ryser hela benen Pike Knights. Åh det här är fiskemagi alltså. Fy fan. Åh fy fan. Kolla på det här. Åh. Fy fan. Här det här. Åh fy fan, snälla få med det här på film. Vi krokar av den här. Alltså vilken dröm Pike Knight. Flugan för dagen. Fy fasiken vad roligt. Eller ett och ett halvt kilo kanske. Men vilken fight och vilken känsla. Tack för den. Verkar som gäddorna är mer på hugget nu. Blir det någon slags happy hour för dem. För nu har jag kontakter och gäddor efter här. Nästan i varje kast. Åh jävlar. Ja, där har vi den. Där kom den. Det var den där som klippte fram och tillbaka och jävlar. Jag stannade till för att kolla och se hur flugan gick i närheten av vassen. Och så bara såg jag helt plötsligt hur flugan försvann. Så jäkla kul. Det här var mindre men härligt. Som sagt, det känns som de är lite mer på hugget nu. Pang. Ska jag kroka av den här snabbt. Den var så liten stackare. Det där är en sån jäkla klassiker verkligen. Stanna till och kolla hur grejerna går nära antingen båten eller nära fötterna. Pang, så kommer de. Ja, tack för titeln. Åh jävlar. Åh shit vad den klippte direkt. Den högg flugan direkt i droppet. Jag tänkte precis säga att det här tvära kastet ner kan leverera. Och så bara, alltså jag hann knappt veva in flugan så klippte den. Jag måste säga att det här spöt är
är helt underbart. Det är så jäkla roligt. Kolla, för det behöver inte alls vara stor fisk, men de är så jäkla roliga att drilla. Kolla vad de klipper. Det här är så jäkla roligt, för jag var med om exakt samma sak ganska nyligen. Vilka fina färger. Men precis på det här sättet. Alltså flugan hann knappt landa. Och så bara pang. Släpper tillbaka den. Hej då kompis. Jag har inte vevat in och hämtat upp slacket, för jag bara kände att linan och betet stack. Och så nästan ta en repris på det där. Jävlar. Shit vad den klippte direkt. Och helt underbart spö måste jag säga. Det här är det sjuka, det är att jag beställde ett spö, jag säger BB, för att jag tänkte att jag vill prova ett 9-fotspö. Och köpte det, och jag har inte börjat att fiska med den. Jag fick vänta på det, för som så mycket annat nu så är det väntetid på beställningar och så vidare. Så medan jag väntade på det så städade jag upp hemma. Och så gick jag igenom alla mina spön. Och så längst bak så bara, oj då, jag hade visst ett 9-fotsspö som slänger liksom, det här slänger 14-42 gram, och det var precis det jag letade efter. Så bra koll, Mats. Så det ska bli jättekul att jämföra det här spöet, för jag trivs superbra med det här. Det här är alltså ett Naski, 14-42 gram, i stort sett 9 fot. Den är 8-10, så vad blir det? 269. Ja precis, 269 centimeter. Så strax under exakt 9 fot tror jag. Och jag säger BB-spöet som är ett så här gösspö och är exakt 9 fot. Så det är lite längre och lite mer pulver i. Så det ska bli kul att jämföra de här två, för att drillegenskaperna och kastegenskaperna med det här har varit, alltså, jag är jättenöjd med dem. Ni märker, jag gillar att kasta ner mot den där vinkeln här nere. Där jag har fått alla 3 gäddorna, så kör ett sista kast ut hitåt då. Sen går vi tillbaka ner i vinkeln och sen avslutar vi den här dagens pass. Nej! Oh, shit. Det var gädda som var efter. Jäklar. Det här är en finare gädda. Jag såg den först gå förbi. Och sen saktade ner tempo nu i andra kastet. Och pang. Alltså shit vad kul det här är. Det är fan bombara fiske med flugan när det är som bäst va? Fantastisk kondition på dem. Ja, gädda nummer 4. Det känns definitivt som man har fått lite mer smak. Höstfiske efter gädda. Ja, Pike Nights. Det har börjat regna nu, så jag kommer avsluta filmandet för idag. Jättetack för att ni följde med. Jag har helt klart fått mer smak med det här med bombardafisket, med fluga efter gädda. Och jag kommer fortsätta experimentera med det här nu under hela hösten 2022, säkert in på våren 2023 också. Ni får hemskt gärna följa med på de här äventyren. Prenumerera, klicka på den där notifieringsknappen så missar ni inga avsnitt som dyker upp framöver. Som alltid, ta hand om er, ta hand om fisken. Ha en fantastisk trevlig vecka. Tja!